det är därför man börjar spela fotboll, för att det är ingen press, man har bara kul, man går ut och spelar med alla kompisar och man glömmer allt dåligt liksom. Men försöka hålla det där fortfarande i sig så länge som möjligt. Nu blir det mer seriöst och allting sånt, men jag känner fortfarande jag kärleken för fotbollen och det är hur kul som helst. Det är det här jag har drömt om sedan jag var liten och kunna jobba med det. Jag kommer från Nyköping, en liten stad, 30 minuter från Norrköping. Så det var där jag växte upp och gick i skola och mitt första fotbollslag också. Så det var där det började. Jag spelade mycket med farsan och även stora syrran. Så det är väl där mitt första fotbollsminne började. Sen spelade jag mycket som alla andra gör på skolgården efter alla lektioner och bara körde på där, kollade mycket på YouTube och sånt. Lärde mig tricks därifrån. Mina idoler var väl Nani och Karisma och de här grabbarna då. Så jag kollade mycket där och bara körde på. Jag var väl runt 8, så flyttade vi till Thailand och var där ungefär ett år. Mina föräldrar är veterinärer, så de åkte dit och kastrerade hundar och katter. Så då gick jag i skola där, en svensk skola, och det var väl där alltså allting började med kärleken till fotbollen. Jag spelade varje dag, hela tiden med alla de där ungarna som gick där. Åkte även till thailändska skolor och körde med ungarna som gick i skolan där. Så jag tror det var nästan varje dag. Min farsa skjutsade mig på moppen, satt jag där bak, så jag hämtade vi vatten och bara så spelade jag hur länge som helst. Nej, men jag kommer ihåg att jag var riktigt nervös. Vi hade ju sett där en kille som heter Brian Massa som la ut videos när han var i Nike Academy. Så jag hade ju kollat på det här flera år innan. Så kom jag ihåg när jag pratade med min pappa och sa att jag vill anmäla mig till det här. Men då, jag var ju yngst då, jag var ju 15, skulle precis fylla 16. Och då frågade han om jag verkligen var redo liksom och försöka ta det. Så jag körde bara på, skjutsade mig till första uttagningen. Kom jag där, vi kanske var runt. Det var ju hela dagen, så kanske totalt 200 stycken, så tog vi ut 5 därifrån. Och då blev vi helt, alltså, först, men det var ändå liksom 2 kvar, men jag var shit att jag ens kom här liksom. Men sen var det i Holland, och då kom jag ihåg att det var riktigt många bra spelare. Det var ju folk som var liksom 96-er och 95-er och allting sånt. Så jag körde på där, men det gick riktigt bra faktiskt, så jag kom med där också. Och sen var det ju sista England, då var det folk från Frankrike, Holland, Brasilien, överallt, som hade haft samma grej liksom som vi hade i Stockholm och Holland. Så möttes vi där, så var vi där en vecka och körde på, så kom jag med där också. Så det var ju en dröm. Jag hade varit ungefär 10 månader med Nike. Och själva grejen är ju att folk ska kolla på en scouter och ska man provträna med lag och få ett proffskontrakt. Det är ju själva deras koncept med allting. Så jag hade 2 stycken, Sheffield Wednesday och Derby County som spelade Championship. Så provade jag med dem med deras U23-lag och U19. Och ja, det gick jättebra där också. Och först var jag i Sheffield, men jag tackade nej för jag tyckte inte. Men jag trivdes inte bara, det kändes bara konstigt. Men sen kom ju Derby, det var ju en liten annan klass. Och där gick det också bra. Och de ville ha mig och allting sånt. Men sen hörde IFK, när de fick höra lite där, så hörde de av sig att jag skulle få kontakt med A-laget. Så jag tog det där först. Jag tänkte jag tar Sverige först. Jag längtade hem som fan, så det var det jag gjorde. Min allra högsta dröm är ju att spela i de största klubbarna liksom, och möta liksom spelarna som man har kollat på YouTube när man var yngre och bara uppleva de där stora ögonblicken. Det är ju själva målet, eller drömmen. Men sen målet nu är att bara komma in i A-laget helt och bara köra på där och kriga på. Hålla mig skadefri. Men ja, får man en skada, jag har ju fått jättemycket skador under min tid, så det är bara liksom ta liksom den skadan och göra något bra av det istället för att gå ner och vara helt deppig och så. Så det är bara gälla att ta och köra på liksom. Jag skulle ändå säga när de ropade upp mitt namn, så jag skulle komma in i Nike Academy. När
Kevin De Bruyne var ju där uppe och så fick vi snacka lite med han och ta i hand och sånt. Så jag kommer ihåg att jag satt där och var jättenervös. Sen ropade de upp mitt namn och jag kunde inte fatta att det var sant. Så ja, jag tror det var något speciellt med det där. Men det var helt galet, alltså hela kroppen. Ja, jag började ju darra och allting liksom. Så, nej, det var helt galet faktiskt.